Mera applåder vill vi ha. Kom igen nu, kom igen nu. För här sitter de ju, Elin och Rasmus. Varsågoda. Hej på er. Mår ni bra här ikväll? Ja. Ja. Det låter bra. Jo, det är så här att egentligen skulle jag kanske inte ens vara med här idag, för att jag höll på att inte få någon som kunde spela till mig idag. Men då kunde Rasmus hoppa in, som tur var, och spela för mig. Så vi tänkte köra två stycken covers idag. Och vi börjar med en låt som jag tror att många känner igen här. Alicia Keys med Girl on Fire. She's just a girl and she's on fire, hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world that needs on fire, feeling the catastrophe, but she knows she can fly away. Det är en
artist med väldigt stor röst, Leona Lewis med Footprints in the Sand, och den tänkte jag tillägna till min pojkvän som är här ikväll och stöttar mig. Sitter i publiken. Vilket tryck du har i pipan! Ja, tack så mycket. Har du hållit på att sjunga länge? Ja, sen jag var liten. Nu går jag ju precis. Just det, så nu går du och får hjälp med alltså sångpedagog och så. Ja, precis. Tredje år. Just det, för jag känner igen dig. Du har varit med, så här, har du med kanske 3 år i rad nu, eller? Ja, det stämmer nog. Härligt, det blir bara bättre och bättre. Delat i sargen? Strax innan jag fyller 13. Hur gammal är du nu? Hur gammal är jag? Jag fyller 17 i mars. Ja, perfekt. Hörrni, det här var ju en väldigt trevlig konstellation tycker jag. Vad tror ni? Kommer ni att kunna skriva låtar tillsammans framöver? Ja, det vet jag inte riktigt. Han bor i Järnsand och jag bor i Sollefteå och så. Får jobba på det? Ja. Brukar du skriva egna texter och sådär annars?
Alltså, jag har ju skrivit några texter, men jag lite. Ja. När vi inte har Rasmus som kompar, hur brukar du göra då? Har du något band som kompar dig? Eller? Alltså, på skolan har vi ju band. Så, som i Estet-turnén som vi ska ha snart. Eller när jag säger, i slutpoden. Och gör det som en show då, liksom, blir det som en våg?